jag älskar detta med inspark och kickoffen är bland det bästa i hela Europa har man fått höra. Och det märks verkligen så tydligt när man kollar runt här. Och insparksfestivalen är perfekta sättet att bara knyta ihop påsen. Så kul. Mycket att göra. Alltså alla är trötta. Jag har tappat min röst, men det är superkul. Vädret är ju suveränt. Det har varit det bästa veckan i mitt liv hittills. Jag börjar med hatten och det är representerar dagens nolla och det är då de nya som kommer in på högskolan som får, ja, om man har presterat bra, bjudit på sig själv, då får man äran av faddrarna och bära hatten. Och jag fick hatten för att vi körde brännboll och jag körde i mankini, bådat direkt. Insparken, kickoffen, insparksfestivalen, allt vad det innebär är bland de bästa tillfällena att lära känna nya människor och att se människor när de är som gladast också. Redo för allt som kommer. Alltså jag känner liksom jag har kommit in på den här program. Jag känner som jag är här, student. Nu kör vi!